Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi ska köra en ny map i Fortnite. Det är i Creative, men den här mappen är så sjukt bra gjort så att man kan ju tro att det här kanske är den nya Fortnite-mappen. Och jag vet inte, jag hoppas att någon gång att de lägger in sån här, alltså att Fortnite låter andra spelare bygga Battle Royale-kartan. För den här mappen är helt, den är galen och fett rolig. Och den kan också ni testa, för koden står ju överallt i gamet. Men tumme upp om ni gillar det jag gör, subscribe på kanalen och använd gärna CreateCode Kebabbyteshoppen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej, allihopa. Vet ni vad? Vi ska testa någonting sjukt. Jag såg denna på Twitter. Denna heter Annihilator Cup Proving Grounds. 30 pers. Detta är tydligen en helt egen Fortnite. Alltså en helt egen stad eller en helt egen map i Fortnite. Tänk er att vi har i chapter 1 mappen, chapter 2, chapter 3, chapter 4, men detta är chapter 5. Fattar ni? Det är alltså någon har byggt en helt egen Battle Royale map som ingen har sett eller kört. Så vi ska testa den då. Kolla vad coolt. Visst är det coolt? Detta är ju typ en förminskad Battle Royale. Det är typ en tredjedel av en vanlig map. Vilken stad ska jag landa i då? Det finns ju hundratals städer. Det ser lite ut som Tilted Towers. Det här ser ut som någon... Oh, det fanns någon sån map i Fortnite. Någon som stod på vatten. Allihopa, ni ska slå på denna så startar det. Slå på denna så mycket som möjligt. Nej, jag skojar. Trodde ni? Gick ni på den lätta? Fan vad noobigt att jag står där och slår. Alltså, wow. Fan alltså. Men seriöst då, hur fan joinar vi? Glider redeploy, selected modifier. Okej, kolla. Okej, jag hoppar. Jag vet inte vad jag ska hoppa. Alltså, visst är det coolt? Fattar ni? Det är en helt ny map. Hoppas den är well done. Inte som en köttbit då, well done. För där vill man ju ha rare. Men den här ser riktigt fet ut. Kan man ens bygga? Jag vet inte som man kan bygga. Här känns det ju safe att landa, va? Det här ser coolt ut. Jag vet inte om det finns vapen ens eller vad det är för något. Ingen aning. Här ett gym. Oj, vilken seglåda. Jag är typ inne i en ubåt. Det här är en riktig OG-låda. Så ja, ha det gött, hi. First blood. Ninja är nere. Vad heter detta stället? Ah, jag har landat i en stad som inte har något namn. Kan man ens bygga eller? Ah, vänta, är det no-build? Fattar ingenting. Är det no-build eller vad är det? Det är no-build för fan. Wow. Oh my god, det är no-build. Det här är kaos. Kan man inte sprinta heller? Eller har jag slut på sprint? Ah, den är den mest uppgörda SMG:n. En av i alla fall. Åh, har jag. De tog en rift. Nu är det stormen. Hur vet man vad stormen är då? Nej, fick jag ingenting där bara för att jag slog sönder den. Den tar jag, tack. Men vad fasiken, jag slog sönder mina lådor. Här kommer jag bli sniper nu. Där har jag en pump, nice. KV Gucci. Så kom, jag fick någon sån här power-up, full shield. Nice. Ah, det finns glider med. Fett nice. Jaha, då kör vi då. Vad är detta då? AT-AT, temporary damage boost. Någon sniper. Nu kommer zonen, jag vet inte ens vad zonen. Wow, ska jag simma det här vågavet? Tonen stannar där. Finns det hunting rifle? Ah, det var någon sån railway där ju. Fy fan, det är det roligaste jag gjort ever. Eller hur? Klä bakom mig. Han är toppig. Kan du dö eller? Martin är död. Alltså det är synd att det inte var i bild dock. Varför var det inte i bild för? Kan man välja det på något sätt? 12 pass kvar. Alltså den här mappen är ju apstor. Laggar det för er ni som kör eller? Det enda som laggar för mig det är när man inte har den här sprint boosten. Vad var det? Tack! Man ser tydligen inte var zonerna kommer heller. Här, en ny stad. Connected Cove. Oh, jag ser han bakom mig. Du har det jag vill ha. Kabbe, du har min hunting rifle tror jag. Pump! Nej, jag måste ta pumpen. Hunting rifle. Hunting. Rakt i facet. Nej. Spass. Nej, jag fick inte upp den. Död. Vad har du då? Du har den. Hunting rifle. Alltså hunting. Det är synd att den inte one-shotar. My god. Jag hinner inte ens öppna grejerna där. Hur vet man hur mycket stormen kommer ta?
fan ingen aning vilken stormen tar. Den tar jag. Slänger ut den där så jag kan springa. Jag dör när som helst. Jag är död. Jag är död. Oh my god, en bush. Åh, jag lever. Hur fan lever jag? Ta stormen 1. Cracked. Fan. Är han död? Hunting rifle är fan det bästa vapnet som finns. Det är lite jobbigt att man inte ser var stormen går. Tagged. Fan, jag tycker ändå jag gör bra. Jag gör bra ifrån mig hittills. Oh my god. En noob-frillan. Alltså. My god, alltså jag är sandwichad. Vad hände där? Drog han rakt i facet eller vad hände? Så det var alltså runda 1 av 5. Det där är ju sjukt. Fan, 5 kills ändå. Alltså är vi 30 pers här? Kan ni ställa upp er på led så jag får räkna er. Ställ upp er på ett led. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 19, 20. Ja, 20 är vi. Men det funkar. Okej. Ingen kollar på min stream. Don't look. Muta och tabba ner. Select and modify solid gold. Hur votar man på solid gold? Nej, nu ska jag välja ett bättre ställe. Vad är jag? Förra gången så landade jag här ute. Men där hade jag ju... Där fick jag ju springa med zonen hela tiden. Så nu ska ni få se här. Kolla detta landningsstället här då. Det dryga är de här OG-lådorna. Det tar ju 100 år. Vänta, legendary AR. Har det någonsin funnits ens? Ha det gött. Hi. Ja då. Tack. Och rift. Alltså jag tror det finns så här sjukt coola ingångar här i berget och sånt. Här nu har jag extra damage. Ah, speed up. Det här är så risky. Minis. Nice. Spass. Alltså är det OG spassen? Den heter ju pump. Är det OG då? Det känns som det. Alltså kolla detta slottet. Landade ingen i detta monsterslottet. Kolla. Alltså det är en snygg map. Vad är detta? Den gör ju någon press här. Det är här, detta är ju typ en sån här. De tillverkar kristall. Eller vad tillverkar de? Något sjukt. Huh? Jäklar, där stod någon. Oh my god. Varför stod han där nere för? Oh! Combat Assault Rifle, mitt favoritvapen. Förutom Hunting Rifle. Oh my god, nu är det illa ute. Nu kan alla hälsa hem. Vad är detta? Är det någon dator man ska trycka på eller? Travel. What? Vänta, var det det han tryckte på så kom han dit? Det kanske han gjorde. Så han landade egentligen här och så tryckte han där så kom han dit. Det var därför jag inte hörde honom. Ja, var det det? Vad sjukt. Här inne är någon. Där har vi en. Död. Vad fan sköt han ifrån? Så på riktigt. Okej, var ska jag landa nu? Jag har landat där. Jag har landat Frozen Forge. Jag vet exakt var jag ska landa nu. Kolla nu detta. Mysterious Mines. Här snackar vi. Här snackar vi mystiska minor, tror jag. Så ja. Nej, så kommer jag inte ner där. Kolla nu. Där, jag tror det kommer vara sjukt här inne. Åh, oh, wow! Det var jag inte beredd på. Det var jag inte beredd på. Det var coolt. Travel. Oh nej, jag vill inte travela väck härifrån. Var inte det coolt, eller? Det här har de inte ens i Fortnite. Fattar ni att detta är coolare än Fortnite? Har vi en. Alltså fan vilken cool map. Är det inte cool allihopa? Ja men det är ju typ som Shifty Shafts. Fanns det en förbättring? Jämför Shifty Shafts med denna. Det Shifty var ju ingenting jämfört med denna. Hunting känns riktigt trash. Vad är det som låter här? Någon jäkla musik. Uh-oh. Han har skitit i det blå skåpet. Jajamän, Frosty. Alltså hur kunde jag veta? Hur kunde jag veta det där? Herregud. Fan vad nice att de spelar piano här. Men vad är pianot då? Vad är den här lådan? Det är en av lådan jag hör här men jag hittar inte den. Den här inne eller? 12 pass kvar. Upp då, upp, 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 upp. Hur drar man in linan? Nej! Mm! Ah! Mm!
Mhm. Vad ska nu landa då? Nej, vi kör Cyber City igen. Det känns ju mest legit. Jag hann ju inte ens kolla in den innan jag dog. Kolla, det blir typ blå färg när man landar här. Cyber City. Kolla de här bilarna då. Coolt. Cool. Coola bilar. Wow. Jaha, där flöt en sån. Nej, jag ska spränga alla hus här. Eller alla fönster bara för att det är kul. Kan jag få lite chill eller? Jag hör så mycket lådor och skit. Hey, yo. Kolla nu han här. Kolla nu han här. Kolla nu. Alltså. Hur? Vad är det med alla trogs att de alltid överlever? Fattar inte. Det är någonting med dem. De har 10 liv. Jag säger det. Alltså jag har sagt det förr och jag säger det igen. 10 liv har trogs. 10 goddammit liv. En katt har 9 men en trog har 10. Det vet ni. Nu är det 9 pass kvar va? Finns något kul man kan göra här då? Där har vi den. Mitt favoritvapen. Ska ta travla lite. Nu kör vi. Travel. Alltså det här är cool effekt. Alltså den är jäkligt cool den effekten. Att de har lyckats lägga in det. Ingen som känner att det känns jäkligt coolt. Vad är det där? Här var ju med något sjukt. Vad är detta? En borr. Är det något här bakom eller? Nej. Alltså jag saknar de här sista 50 shielden. Oj vad jag saknar dem. Jag har letat hela gamet efter shields. Här har jag ju varit innan. Var har jag inte varit någonstans? Och var är zonen? Här har jag inte varit. Boomerang, vem tar den egentligen? Det läskiga här är nu att folk har snipers. Där uppe du är innan tror jag. Eller var det där vid det trädet? Något av de här träden har jag dött vid. Här borta har jag varit och fightat. Vem är det nu som skjuter? Är någon jäkla trog igen? Trogen har problem, han riftar. Okej, det är någon här. Är någon här borta? Kolla nu här. Nu ska ni se på en sick kill. Jag måste hinna först. Jag ser han. Jag såg han. Kan jag få en feting eller? Nej. Alltså jag får inga fetingar. Han är där bakom. Jag ser han exakt var han är. Oh, det är samma. Jag är HP. Jag är HP mannen. Jag är HP. Öppna dörren. Oh, herregud. Nu kommer jag dö. Hade jag inte alla grejer laddade eller? Här folk. Oh, jag ser han. Ja, jag behöver... Har jag sett HP någonstans? Allihopa. Ja, det var ju inte där i alla fall. Wow, nu dör jag. Wow. Alltså, snälla någon. Oh my god. Finns det HP här inne? Kan man få lite jäkla HP här någonstans? Kom igen nu då. En chug keg. Nej. Här är över. Det är klart någon kommer hit. Vi tar travel. Den här kan gå ut. Trogen kommer hit. Ja. Det var det! Bra! Bra navigation det var där. Snyggt! Man har ingen aning. Okej, då kör vi då. Nej, det här får bli sista gamet. Men jag tror fan att det kommer gå bättre nu. Jag känner mig on fire. Jag har dött många games nu. Okej. Dör man så här många games i rad, då får man typ en inre boost. Åh! Här har vi folk. Jag vill låta han vara. You think you're the king? Vi fortsätter då. Finns det redeploy nu eller? Nej, jag vågar inte ens hoppa ner och testa. Oj, jag hör någon skjuta. Jag tycker alla borde gå in och testa den här mappen. Den är skitrolig. Det enda problemet med den är att man hittar ju aldrig några shields. Men det är mycket noob som spelar på den. Så att man kan få mycket kills. Få kills än så länge. Oh! Frosty är död. Oh ja! Get shit on. Det är så vi rullar på KBAB. Vad är det här för noobs? Det är ultimate noobs här inne. Här nere är någon tror jag. Är det någon jag hör här nere eller vad håller de på med? Det är semisvets. Här har de någon sniper bat. Alltså du skämtar! Jag landar i någon jäkla smältningsmaskin. Alltså på riktigt. På riktigt. Jag landar i den här. Jag kollade på den förra matchen.
Alltså, jag tror fan jag smäller av. Okej, nu kör vi då. Jag tycker jag kör ett till game. Eftersom det förra du och jag var en jäkla bullshit set. Så vi kör ett sista. Ett last game. Sen känner jag mig klar med denna mappen. Vad tror ni då? Kan detta bli den nya chapter 5-mappen? Eller är det långsökt? Så långsökt är det väl ändå inte. Jaha, där pajade jag den lådan. Nice. Tänk 100 pers i denna lilla mappen. Då har vi den, ja. Kan jag få en pump nu eller? Vad är det här? Jag har ju otur det här gamet. Nej. Det här är nog jäkla riggat bullshit. Känns det inte riggat hela detta gamet? Jag får allt utom pump. Kolla, jag har fått 111 000 snipers. Ja, det känns riggat. Är det en sniper till här eller? Ja. Nej. Det är något fel med detta. Kolla nu här när jag går ut och möter alla svets. Är det en sniper till? Nej, men en sån jäkel. Oh, här har vi en. Hej! Jag är cracked. Oh, oh. Jag är cracked! Jag är cracked! Hallå! Jag är cracked! Ah! Jag är cracked. Vad håller de på med? De är helt galna! Vad håller de på med? Vad har hänt? Du ser mig svets. Han såg inte mig. Ja då, fågelholken. Just det, get shit on. Wow. Nej, då. Ja, det är för många där, jag måste dra. Nej, skjut och P12-orna på mig. Uff. Nära, men här skjuter ingen hare. Jag har fått två snipers. Eller ja, två snipers, det var ju lite överdriva. Nu kommer de här. Ja då, en kill. Tre kills menar jag. Fan vad de skjuter på mig nu. Travis, fan dör med dig. Här har vi en. Så ja, Britt-Marie. Jäklar vad grym jag blivit. Där har jag en pump. Alltså har jag blivit bättre eller? Det är nu jag kanske har börjat lära mig mappen. Nu är det fight där borta. Det är bara svett som spelar med. Jag fattar inte vad som har hänt. Jag äger dem. Rakt i facet. Oh, här kommer en. Han tar sköld. Måste tänka smart. Cracked. Nej, han går för något skit. Okej, skit han. Fan, de är svåra att knäcka. Han försökte sparka igen mig. Det är han som höll i alla pumps. Åh, kebbebandel. Kruvs i plebe död. Här har vi en. Oj, ja, Louie död. Det är många KFC. Hur kommer KFC spela in i mina matcher? Vet ni det? Hur kan det vara så många KFC här? Affe död. Här har vi Trogg med 10 liv. Han är död. Kabbe död. Fan, Agri är riktigt bra allihopa. Tänk så vinner jag denna. 10 kills. Oh, här är en till Trogg. Han är aimguard. Han kommer rifta. Ja, jag visste det. Jag jagar han. Okej, en game då. Jaha, vad är alla sista då? Vet ni, har ni sett de sista eller? Vi behöver hjälp på Kebbe AB. It's not moving. Vad är detta? Rymdstation eller? Nej, det är det sjukaste. Det finns till och med rymdstationer. Har inte vi haft en rymdstation i vanliga Fortnite och? Det är nu. De absolut svetsen är kvar. Nu är det svetsen svets kvar. Han går pickaxa. Försöker han teama eller? Det är en teamer. Han gick och pickaxa mot han. Han kan bli tuff. Det är en teamer. Så ja. Ninja död. Är det riktiga ninja dock? Det är frågan. Har vi någon mer då? Han crackade mig så han var ju ett semisvett. Kan han ha en liten take-tell lite snabbt till han? Jag är endgame. Jag borde ställa upp i FNCS. Det är fan sant. Tänk om det hade gått så här bra varje game. I bushcampers såna kvar. Alltså det känns typ som det går lite för bra för att vara sant. Nej, det är bara campers kvar. Är någon här inne då? Här var han. Var är han då? Jag ser han. Jaha. Oh. Här är en. Rakt i facet. Just det. Just det. En versus en. Och en sista då. Och en sista allihopa. Ni som spektitlar. Ej, du som är trången. Kom ner. Sluta dra ut på det. För fan. Jag spenderar tillräckligt mycket tid i denna mappen. Ja, vi sista. Nej, jag fattar inte vad han håller på med. Har kontrollen gått sönder eller? Ah, vad tur jag har.
Sista killens kontroller är broke. Det är typiskt PlayStation och Xbox-spelare. Eller control players överlag. Där har vi det. Där har vi det. En win. Alla kills. Alla 13 kills. Alla andra fick 0. What? Jäklar. Jäklar. Kolla, de träffar typ inte ens någon. Det där kallar jag en win som alla kommer att komma ihåg. Men se nästa på YouTube. Kommentera vad ni tyckte om denna mappen. Tumme upp, subscriba och använd create code kebab i shoppen. Ses vi nästa video. Ha det fett. Hej.